Årets julmarknad i Mariebergsskogen i Karlstad drog rekordpublik. Drygt 23 000 besökare kom till julmarknadens två dagar den 3 och 4 december. Och förutom de traditionella marknadsstånden så bjöds det på många aktiviteter för barnen. De kunde bland annat träffa djuren i Lillskogen och självaste tomten som tog emot barnens önskningar på löpande band.